Hej! Idag är det fredag och det är min födelsedag! Woo! Ja, idag fyller jag 21. Men jag har inte direkt några planer för idag faktiskt. Tobbe kommer hit ikväll. Och jag vet inte om vi ska ut eller om vi ska till land. Alltså jag har ingen aning. Nej, men så jag vet inte vad vi ska göra ikväll och lite så. Hur vi ska fira mig. Men vi får se. Men jag tänkte i alla fall påbörja min andra sommarvlogg här. Så ni får följa med mig under dagen, tänkte jag. Jag får se om det blir under helgen eller om det bara blir idag. Jag är lite osäker, för jag kommer inte vlogga så mycket, utan jag kommer mer filma liksom, så får ni se vad jag gör. Så jag får se om det bara blir idag under min födelsedag eller om jag filmar mer imorgon. Men i alla fall, så idag fyller jag 21 och ni ska få hänga med mig under dagen, tänkte jag. Så fortsätt kolla.
feel the fall. I know, she knows that I'm not fond of asking. True.